verkligen. Och med smaklökarna på topp så ska vi lämna över till Lena och ditt matgäng där borta. Vad har ni haft för några kulinariska kickar denna morgon? Du, just nu så håller vi på, Henrik och Annika, med att steka lite kött. Va? Vi grillar Magnus härliga innanlår. Och det man ska tänka på med innanlår är att det finns inte så mycket fett i det. Så snabbt på grillen och låt det absolut inte bli för torrt. Vi ska smaka om det, på det, av det, och sen ska vi testa den här ragun som Tommy har gjort. Och sen så ska vi dricka öl med grabbarna. Ja, härligt att få vara här, Torpshammar. Vi är på Magnus gård. Magnus som är köttbonde, och därför blir det lite köttig dag. Tommy, berätta, du har fixat till det här. Vi har snabbt grillat innan låret, som inte är så fett, utan låt den bara precis bli rosa. Det ser man att köttsaften precis börjar komma upp. Då är den medium i mitten och det behöver absolut inte vara mer. Och sen har vi den här härliga grönsaksragu med det rökta fläsket i. Och lite öl givetvis från Härnö. Mm. Sen är det mycket chili som man får lite drag, och det passar ju bra till bärsen. Härligt. Här, grabbar, får ni testa och smaka. Och sen så vill jag ju få prata om lite öl. För idag är det nämligen ölens dag. Är det någonting, Rasmus, du ska fira? Ja, absolut. Det måste vi väl göra. Det är ju ganska nytt påfund egentligen. Så det är första året i år som man kör ölets dag. Mm. Du, två andra kompisar har startat bryggeri. Hur kommer det sig att ni började med det? Ja, egentligen så var det vi började ju och tänkte att man måste ju kunna göra en god öl hemma egentligen på ett eller annat sätt. Så vi började köpa in lite malt och humle och gästsorter, och så bryggde vi en öl av det hemma på spisen egentligen. Så vi malde med en gammal kaffekvarn för hand, och var så vi började. Sen har vi fått väldigt god respons för det där, så då körde vi vidare och startade ett företag så småningom för ett år sedan ungefär. Mm. Men ni är fortfarande hemma, fast inte i köket, va? Nej, det var tvättstugan som rök sen, så vi gjorde ordning i källaren då för bryggeri. Så det var väl så där populärt hemma kanske. Vi var där, och det är en fantastisk upplevelse. Det är verkligen... Vi har kommit fram till att det är Sveriges minsta bryggeri. Ja, det kan vara så. Ja, det kan vara så. Tvättäkta. Ja, verkligen. Mm. Får vi smaka lite öl här då? Absolut. Vad har du för något öl här? Ja, det där är en C3, alltså en Indian Pale Ale, en IPA. Och det är engelsmännen som gjorde pale ale egentligen, men för att få dem att hålla länge och komma över aven bland annat i Indien då, så humlar man dem väldigt hårt, och det blir en form av konservering egentligen. Mm. Funkar också lite grann som penicillin. Den här är god, den är nästan mörk som... Det där är en brown som ale. Julmust. Ja, precis. En brown ale, och sen har vi en black IPA där om du vill prova också. Ja, jag tänkte igen det här med att man börjar precis som Rasmus och polarna, först i köket och sen så kanske man tar tvättstugan. Är det så man de flesta börjar nu? Nej, men det är ju en växande boom det här med liksom små bryggerier, och det är jättekul att folk vågar ta steget från att göra det på hobbynivå till att bli företag till att sen börja producera. Och det är därför det är så roligt med ölens dag idag, för att det handlar ju om att vi konsumenter ska kunna komma ut och besöka bryggerierna. Så på många bryggerier idag är det öppet hus. För att det är det som är hela skillnaden. När man ser hur det görs hantverksmässigt, då förstår man att det kostar lite mer och att det smakar lite godare jämfört med den här massproducerade ölen som bara pumpas ut. Får jag komma och besöka dig på här nu, på bryggeriet, tvättstugan? Välkommen. Ja, härligt. Du, Magnus, vi är ju på din gård. Du är köttbonde. Det är ditt kött som ligger här. Vad tyckte du om Tommys tillagning? Jo, det var klart godkänt. Det var gott. Han har gjort bra. Äter du mycket kött själv? Ja, det är väl basfödande. 6 dagar i veckan i alla fall det blir kött. Mm. Du som då jobbar ekologiskt, vad är det för skillnad nu när du äter köttet om det är ekologiskt? Märker man någon skillnad? Ja... Sitt eget är alltid lite godare. Vad säger du, Tommy? Är det någon skillnad för dig, tycker du, i smaken? Jag tror att det handlar mycket om hjärnan. När man har fått berättelsen bakom det, då kommer man uppfatta smaken. Men däremot om någon skulle säga så här, blindtesta två olika kött, då skulle jag inte kunna ta det. Mm. Tror jag inte i alla fall. Men jag tror mycket av historien och magkänslan är att det känns bra i kroppen att man äter det här. Det tror jag är väldigt, väldigt viktigt i framtiden också. Mm. Vad gillar du? Vad hemskt trevligt, absolut. Passar det till ölen? Det passar jättebra. Mm. Vad är det bästa, tycker du? Vad är det viktigaste för att få fram ett bra öl? Vad ska man tänka på? Ja, alltså det är för att egentligen få en bra kropp på ölen, tycker jag är väldigt viktigt. Och det får du bland annat av malten då, som ger kroppen. Och sen humlen ger ju både efterbeska och kanske smakerna i ölen. Och även en viss blommighet. Så
det mesta i en ölproduktion är ganska viktigt egentligen. Många små olika faktorer som till slut bidrar till hur det smakar i glaset i slutet. Det känns som att man måste vara väldigt noggrann med just alla de här. Ja, egentligen, men sen kan man ju freebasea ganska bra. Det är ju en oerhört brett spektra att göra öl. Det finns väldigt mycket maltsorter och väldigt mycket humlesorter. Och så sen finns det väldigt mycket gäststammar också, så det går oerhört spännvidd i att göra öl egentligen. Lite som att vara kock. Man kan blanda och mixtra med recepten lite fram och tillbaka. Absolut, absolut. Nu har ni ju det så, vad kan man säga, starten på er resa. Vill ni bli stora och jättestora eller vill ni hålla kvar där liksom i tvättstugan? Jag vet inte, alltså just nu gör vi på hobbynivå och det kanske är där det roliga är också. Börjar vi liksom växa för mycket och ska syssla med det på heltid så kanske inte är lika roligt längre, utan just nu är det väldigt kul och vi kör på det ett tag så får vi se vad som händer. Ja, lycka till. Magnus, tack så mycket för att vi har fått vara här på den här vackra gården idag. Vi har varit och tittat på dina djur. Vi har döpt en tjur till Henrik som den nu heter. Ja, det stämmer. Ja, glömmer du aldrig döpa? Nej, hoppa till Henrik. Han står där bland kvigorna, har det jättebra. Tommy och Jens, imorgon. Då är vi tillbaka med Tommys favorit. Surströmming imorgon. Ja. Det är även Henriks favorit, vet jag, sen förra sommaren. Härligt. Ses imorgon, då är vi från Höga Kustenbron här i mitt kök, Sverigeresan. Ha en riktigt, riktigt bra dag.